Ja, nu var det hin över mig. Oj, oj. Ja, jag hör då. Ja. Gå efter förresten upp här. Ja, gå efter. Klockan är 10 på kvällen. Och så hur det såras. Ja, och vad var det? Hur är min grad över det? Det var 21 grader. 21 grader, ja. Ja. Och inte möje. Ja, är det så möje? Ja. Ja, men hör då, jag är bra med möje. Ja, nå får det fast jag ja, det ska vara alldeles tyst. Ja, det ska ju inte vara mitt i en läge. Får då... Här var det så kallt då, så. Ja, jag har varit mest det här. Det var ju i vikot inne var det i maj. Det var det grönt. Och sen har det varit kallt. Ja. Och i 18 juni ska få hår. Då var det kallgrader, minus 3 grader. Ja. Och jag hör att potatikala i bevinnelsen har frysit. Ja. Och då var vi 17 länge och allt har frysit i bevinnelsen. Det var det nog kallt. Ja, och snotten, hade du bara sagt ut i snotten? Nej, jag inte, men jag tyckte att det gick ju och sånt. Det är så här var ju enkelblå. En korkenblå, men eller att det är knät. Jag har hört att det är frysigt, att det är frysigt. Ja. Ja. Det är samma, väldigt bra bär. Ja, bra bär. Den var ju, jag sa jag att bara mycket bra, men den är nog frysigt på. Hur är det över linbär? Det kan ju hindra det bär. De gör så tur av sig. Ja. Så vi kan. Ja. Nå i alla fall är det grymt kallt, men när här var det ja, nej, och när fann det bara stenkvår. Ja, och då var det bara att ni. Ja, för då är det gink. Ja. Ja, och hina har ju varit och dina på ena skera. Och det är bättre på ena skera. Och värmt. Och mycket värmt. Och värmt när det är så värmt. Ja. Ja, det är ju fint. Nå har du, och vi har ju den där kulturministern var. Ja, han var ju en kväll. Ja, och det var bra. Det var bra. Han är för chef på bibliotek. Ja, och så han har gjort en plan för kultur. Ja. Ja, vi blir kommun. Kulturplanen, ja. Och så har vi över ett lompers folle hård. Ja, det var jag. Det var mycket på varje i ryggen. Nästan 40 personer. Ja, vi kom så undan för undan för att ställa där vi får för en. Ja, först var vi i det där förkastningen. Ja. Och här, det är unikt det där förkastningen. 5 mil link ger det där förkastningen. Ja, det var ju förskräckligt. Det var 20 meter. 25 meter. 25 meter. Det är skinnigt så värt. Ja, ja. Ja. Ja, det är visst den enda platsen i hade världen så jag skötte inte. Ja, så sen är så tydligt. Ja. Och så behöver jag ta sa på det där högst. Ja, Europas största. Nästan, vad var det? 2,97 eller vad var det? Ja, det var en sig. Vad höjda. Det var nästan 3 mil. Ja. Europas största. Ja. Och så var det ett atlompersfrålle. Ja, det var snyggt. Ja. Och var jag inte att spela in den här filmen Jägarna 2. Ja, vi var ju den scoutscen. Ja, slutscenen. Ja. Ja. Jag tror att jag kommer blöta ner mig. Bada nu. Nej, nu är det där blött. Nu inte kommer jag blöta ner mig. 270 meter. Ja. Jo, men du har ordningen, va? Den är mätt till 279 centimeter. Va? 279. Kom nu in igen. Det var det höjt. Du måste ändra henne så får du sluta. Johansson. Ja, det var en imponerande. Den var nästan värd att se den. Ja, absolut. Jag tror den är lika stor som jag såg den. Nej, det var mycket klok. I Mälardalen. Jag tyckte den var större. Och nu är det säkert något. Nej då. Men om man är ute och kör så ser man någon fin. Den är enorm. Man tycker man är lite varm. Jo. Rönne, ska vi gräva ur den? Ja. Den är gammal. Jag ser ju inte. Men att han har fått vara att det är stängt. Hur sätter man på den här rutan? Hallå. Den är död. Det finns lite liv. Jo, det är den. Jo, den är liv. Lilla huset, som ni ser där borta, där bor jag. Det är min mors eventuell föräldragård. Ja, det är på andra sidan. Det är på andra sidan, sa hon. Det syns lite grann. Ja just det, precis rakt ner, ja. Nej, det är ju stegen.
rispress. Och här nu där vi står, nu står vi på förkastningen, Lansia-förkastningen. Och det är den största så att säga nivåskillnaden vi har här på förkastningen. Och ska jag ta det från början? Är alla med? Jo, då tar vi det från början. Nu ska vi vända den rätt väg. Så vi hittar hem. Här har vi alltså en jordglob. Så här ser vår jord ut. Och vi befinner oss... Ja, vi befinner oss just nu här någonstans. Här har vi Sverige här uppe. Och som ni alla vet, förhoppningsvis, så består jorden av x antal plattor. 7 stycken stora plattor. Och de kan vara upp till 5-6 på Richterskalan. Är det mätt på skakningar här ungefär vad det är i... Det är gjort med, man har gjort provgropar här, men det är mer för att kolla den här raskanten. För kanten från första början här. Och den består av 5 delar. Men de här delarna är inte sammanhängande. Vi står på den här 8000 före Kristus. Så såg det ut så här. Här var släkt, så att säga. Vi hade muren och så var det... backen var, eller hur det då såg ut. Det var nog kanske ingen mur här. Sen skedde den här förkastningen efter att inlandsisen hade smält. Säkert en massa vatten och sådär. Och det här. Kolkila. Det var det något mer om det här? Sen kan ju berätta en liten... Sån här liten hemskhet som har hänt. Ska vi ta det? Måste du stå där? Jag kan ju inte koncentrera mig. Vi är så nervösa att du ska trilla ner. Jo, men kanske jag vill. Nej! Jag vet inte om jag gick. Och då var det både flickor och pojk. Då bodde vi här. Och så kom det en... Vem tror ni kom på natten? Klockan 2. Kommer det en man och... kommer in genom dörren. Sätt i Ivan. Atta Paulus. Nej, stålfall. Och jag vaknade så här inte själv att det stålfall. Ja, sa han. Och han kom in här med oss då. Han var inte väg. Han var ute och satte affischer för cirkusskott. Han cyklade. Han var ju från Skåne. Han cyklade här och satte ut de här affischerna. Och han blev lite snoppen. Han var ju länge här, han luktade lite grann. och vi var ju här som sagt då, och så kom det efter Nattavaravägen, 13 heter det. Ja. Där var det plantsättning och då var det flickor och pojkar från ett annat håll. Så kom de som skulle flygbespruta. De var från Stockholm. Kom med och så sa de, har du dragspelet med, vi ska dansa på i 13. Jo, sa jag. Och Pelle, Per-Evert Öhman körde. Och jag satt bakom och hade dragspelet på ringen. Sen hade vi dans där, men sen skulle vi sätta plantor då på morgonen. Och för oss gick det här bra, men jag tror de här...
Jaha. Jag är från Stockholm på besök. Jaha. Ja. Har du rötter härifrån? Nej, utan jag hälsar på bara. Jaha. Ja, just. Mia. Hur gammal har du hunnit bli? 24 år eller vad? Hur gammal har du hunnit bli? 90. Hur gammal? Han har hört lite innan. Ja. Hon blir 93 i augusti. 93 i augusti, ja. Vi har inte träffats sen. Han började liksom, han spelade jämtens. Ja, jag sa att du var åt den. Det var så framfusigt. Och så har vi bara sagt ut blommorna, ätliga blommor, ätliga växter. Ja, jag bara, jag tycker att han suckar en äta av en skuttgiravit. Har du man varit förvånad som ega växter så kan man äta. Men verkligheten ska man börja veta av den. Och kanske man skulle ha i kurser för det. Ja, det skulle vara en. Ja. Oj, jag har gått en pärg. Jag ska må lajta om. Har du varit att ta med huvudet i? Ja, fläskpannkakan ska jag kalla huvudet. Ja, vad kan gå tjust i? Ja, säkert. Och var så internationellt då. Ja, vi var från alla länder. Ja, det var Frankrike, det var Tyskland, Italien, Schweiz. Ja. Vad var det med Italien? Ja, i alla fall. Men det var så roligt. Ja. Och de mat, vi tror att de bara hungrar på oss. Ja, no, de tror inte. Ja, jag tycker att de mat mitt. Ja. Och så att man, det har vi tagit kronprinsessan. Ja, kronprinsessan Victoria fyll 37 år. Ja, 37 år. Och då ska vi fira och äta och köra tårten. Och så får man äta hur mycket tårten men vi lägger på flöjs. Ja, fyra till kräm får man pitta. Ja, just. Knotten, ja, kanske Swiro. Vad heter det? Swiro-kåpen? Ja, och så Stormen. Och så Möjmammen. Det är det där Stormen, Kål Möjmammen. Och vad är det att detta är? Farsgrankajter. Ja. Och så har du en troll som har ett snurren. Oj, snurren? Ja, den så lever på Möje. Ja, just. Yeah. Och så har vi ett höjmissa, hur du kallas lilltrisken, den 22. Och så har vi bingo birja hård. Ja, just det. Den 23 och 30. Just. Och de har skrivit till mig hård från Norrby bingo. Ja, de har farat brinna om en säg folket. Ja, du heter väl rätt OK? Ja, vi satt ju där och väntade på att bilen skulle vara fett. Jag kom från alla håll och från när vi gör det bingo i bilansen. Ja, men det låter bra. Ja, och nu hoppas jag kom riktigt mycket folk. Hör du tror ni nästan själv, Jerke? Kåpen? Ja, jag tror det. Kåpen, så.
Ja, hvor meget skulle man sige? Ja, det har vi den 30. juni, for da var det bingo klokka 7, men da har vi socialdemokrater her i møte klokka 3. Og da var det en Johannes Sundelin som skulle tale. Ja. En Johannes Sundelin her hjemme bort i Sprenke. Ja, Sprenke-slikten. Ja, Sprenke-Karins barnbarn. Ja. Ja. Og så ser han da, har vi en ekstra møte, idrottsforeningen. Den 3 augusti. Ja, just. Och är att vi lite säger vi störelse och ja, ostrea sofisk och vara. Men jag har glömt sånt att det är möjden den 10:e. Ja, just ja, den 10:e. Det är möjden som ska vara. Ja, då ska vi sen på det stålliga ålföreningar. Ja, ålliga hoppa komma. Ål så vill komma, ja. Och sitta och resonera hur det ska. Ja, hur det ska göra vi främt här och så. Mm. Ja, ja, dels kan man arbeta i lei eller hur vi ska ha. Ja, just det. Göra det här projekt vi ska göra i Biden. Det är en behövd ekonomiska föreningar. Ja, den så ska han. Ja. Ja. Och då älskar vi att få vara 17 minuter ute i tv i mig. Och så ser han då. Ja, 7 augusti. Ja, då är det kräften. Det här är kräften som ska. Etas. Men det är ju tur att vara korv. Ja, jag tror du hela. Då ska jag äta kräften. Ja. Och så sedan ska vara stokarser. Idrottsförening. Ja, och lokala grejer. Gulan och så i pippakar så ska man vara stokars. Det är för körbordsgrot. Ja. Och då ger man lika här i rajs. Men i vad är det? Ja, nu har jag inte hört. Ja, jag tror att den har ränkt till och Gunvor Hildare. Fråga om... Nej, jag kan säga inte vi är med. Nej. Och så 15 augusti då vi är... Där får du väl lite korv. Nej, jag tar inte korv. Ja, där är Sjöströmmingen och hej inte. Nej, här är PRO som ska ha. Ja, det är tur att vi inte gör PRO här inne. Ja, nu sitter jag och känner också. Ja. Nu har du här gänget så fyllt av Hildare, mannen min. Nej, nu har inte. Och inte augusti helt i sig. Men september var det jag var med så fylld av. Jaha, det får vi säga då. Nu har du... Ska vi? Jag har inte varit. Jag kan bara dricka. Ja, men nötchen kan vara. Ja, men jag tror de tålar sig. Tror du inte? Nej, men sa jag hej då, så kan det bara. Ja, men då ska jag ju dopa. Ja, absolut säkert. Men nu vill jag mig upp. Det är inte det ni. Jag kan jobba alla. Ja. Oj, ja. Jag kan se via Peter om den. Här är du bara på yxa. Nej. Lite kalsång. Lite kalsång och skoj bara. Ja, det är nog väl det. Det är väl lite att ja, då, kom där. Nej, men det är uppfyllt. Ja. Påkläder. Vänta nu. Oh. Kom där. Ja, det kom, det kom. Vänta nu. Ja, ja, det passar en bomb så då. Därför folk är nät här. Ja, så till. Ja, det skulle vara min hand, det är jag. Det är riktigt värre. Ja. Ja, ja. Kom nu Eva, ska vi säga? Tack ska jag ha för att jag har sagt upp oss och hört upp oss. Ja. Och så får vi väl hoppas att de kommer att böna och bara kan inte gå sändningslinjen. Ja, det är bra bara. Jag har inte lagt mycket möjlighet, det är inte bra.
Vi sa tack, hej då. Hej då.